Hej! Och välkommen till Somna med Henrik. Din luriga lågländare. Din lismande lavemangsleverantör. <laughs> I natten. Det är jag som är Henrik. <laughs> och det är du som är Somna och det är som det är. Det som händer, händer. Och just nu finns ingenting som vi kan göra åt det. Nu börjar vi. Hej, Somna. Hej. Jag blev så full i skratt, dels för min eh, eh, lite eh, o eh, halvkassa inledning. Men också att eh, ibland är det verkligen helt otroligt eh, svårt att börja, alltså. Jag eh, har suttit innan och så tar jag en, en tablett för att göra rösten lite mjukare. Det finns någon sån här anti produkt. Jag har bort vad den heter och jag har inga linser i nu så jag kan inte se heller vad tuben heter som står på skrivbordet en bit härifrån. Men jag eh, tar en sån då och det tar evigheter för att den att smälta i munnen. Så jag sitter liksom och väntar då. Och under tiden så håller jag på och, och gnolar för att värma upp rösten då. Och när jag håller på så här, det är då som jag egentligen borde ha, höra någon typ av alarmklocka i huvudet som säger, ursäkta, <laughs> som inte säger harkel, utan som säger, nu, nu håller du bara på att försöka skjuta upp det här. Det vill säga, att du tänker att du måste vira in inspelandet i olika ritualer och ceremonier för att det ska, du ska få inspiration. Men det funkar ju inte så. Eh, antingen så kommer det eller så kommer det inte. Och hittills varje gång jag har börjat spela in så får jag ju då... Eh, jag blir ju så illa tvungen liksom att hitta på saker. Men att det är efter alla de här åren som jag har hållit på fortfarande är svårt i början. Eh, det är liksom otroligt att jag aldrig lär mig mina egna eh, abrovinker. Hej och välkommen till det här avsnittet av Somna med Henrik. Kort då, om du är en ny lyssnare så vill jag börja med att säga att du egentligen inte är en lyssnare i någon gängse mening. Du kan använda den här podden till vad du vill. Du kan... Du kan bara zona ut om du vill. Du måste inte lyssna, det gör ingenting. Jag kommer inte att säga några enorma visdomar. Eller något jätteunderhållande heller. Alltså om jag skulle göra det, då är det en olyckshändelse, det är en slump. Det är slumpens verk. för Jag har inget manus. Jag hittar på det här i stunden. Jag vet inte vad jag håller på med. Det här avsnittet är också lite unikt att, eller unikt på länge. Det är första avsnittet på väldigt länge som jag spelar in bara några timmar innan det släpps. Det brukar ju vara så annars att jag bunkrar upp med avsnitt. Alltså att jag har flera på raken som ligger i en, en burk. Det, detta för att jag inte ska riskera att plötsligt så eh, eh, är det ett träd som rasar över vägen när jag ska åka hem och spela in till exempel. Och så blir det inget avsnitt den dagen. För att jag måste hålla på att såga bort trädet tillsammans med en eh, passivt aggressiv Härskar, härskar tekniskt bevandrad man som heter Leif-Åke. Och med en fallenhet för att få mig att känna mig liten och otillräcklig. Man skulle kunna säga att det är Leif-Åkes livsluft att få andra män att känna sig små och otillräckliga. I grund och botten bygger ju det här på Leif-Åkes egen känsla av otillräcklighet, men det hjälper ju inte mig, liksom när jag står där och ska försöka såga ner det här stora, stora trädet i mindre bitar. Lite som det är med ens problem, ens inre problem eller ens relationellt, ens relationella problem. Att man måste försöka hacka ner det här jättestora, amorfa problemet i mindre hanterbara bitar, men så fort man börjar göra det, då smälter de bort och ändra form eller bli plötsligt ett helt nytt träd. Jag har nog, tror jag, gett upp mina försök att förstå mig själv genom att bryta ner mig själv i små hanterbara bitar. Psyket ehm, funkar ju liksom inte så att, de, att det är att det går att rent pragmatiskt beskriva det. Jag tror att det bästa sättet är att låta det bara vara det det är. Och att titta på det och inte vara rädd, liksom. Det tror jag är nog det klokaste. Och kanske också svåraste, för att det är så enkelt, liksom. Som du märker nu, om du är ny då, så pratar jag lite allt möjligt som bara dyker upp. Det finns ingen man som heter Leif-Åke i mitt liv, även om jag faktiskt häromdagen var ute och gick i skogen och då möttes jag av ett träd som hade vält ner över stigen. Det hör ju inte till vardagligheten att man är ute och går på en väg man ofta går på och så ligger det en stor björk tvärs över stigen. Det har börjat hända ganska ofta i skogen här utanför där vi bor. Det är väl för att det blåser mer och för att det var mer snö i vintras och så. Men det här med att träd rasar, det händer numera. Och eh, det finns något liksom förtvivlat över ett träd som har fallit, tycker jag. Det är lite grann som ett barn som har varit med om någonting som för de vuxna är trivialt. Eh, kanske tappat sin nyinköpta kamera i, i stenläggningen utanför mormor Gretas hus i Gulsbång. Och... kutar eh, då in och slänger sig på sängen raklång med hela sig själv fladdrande, liksom. Så kan jag tycka ibland att ett träd får mig att känna och tänka. Det finns liksom en förtvivlan i själva eventet, ett träd som har kastat sig till marken. Eller tvingats till marken är det ju snarare av yttre krafter. Om inte trädet är väldigt gammalt och, och mörkt då. När jag var liten blev jag alltid varnad för sådana här rotvältor. Man ska inte gå och ställa sig under en rotvälta för trädet kan av olika anledningar då eh, tappa det som håller trädets överkant fast i mossan och jungeln och, djungeln och eh, falla uppåt igen om trädroten är, eh, den blottlagda roten är tung nog. Och då uppstår en slags slukeffekt där man då i praktiken blir uppäten av ett träd, kan man säga. <laughs> Jag kan känna ibland att det finns ju värre sätt att sluta sina dagar på. Alltså jag menar nu teoretiskt, det är ju ingenting jag skulle rekommendera för gemene man. Träd har ju också en förmåga att... Eh, eh, ja, man kan ju eventuellt kanske få någon... Eh, vad heter det? Om man är allergisk mot blåbär kanske, så kan det finnas lite blåbär där under trädroten. Och då är det ju jättejobbigt om man är instängd med blåbär under ett träd. Och jag vill absolut inte prata vidare nu om trädrötter som som är... Alltså jag vill inte att det ska bli obehagligt här i Somna med Henrik. Men som den erfarne somnan vet så håller jag ju inte på att stryker medhårs utan jag säger det som dyker upp i huvudet och ibland är det makabra grejer då, som till exempel att bli uppkäkad av ett träd. Men jag ska inte dväljas vid detta. Det här är ju också bestämt sedan innan då att det ska bli en berättelse. Och jag lekte med tanken på att skapa ett avsnitt om ett träd som då gick runt och käkade folk. Men det blir liksom... Men på ett sätt, fasen vilken spännande film det skulle bli. Där skulle man ju kunna sitta klistrad med popcorn och titta på. Det var någon som sa till mig när jag var i Amsterdam, det här tror jag jag har berättat, att den otäckaste karaktären i en skräckfilm som han skulle vilja se, som han aldrig har sett, är en häst, en ond häst. Det skulle ju vara spännande att se, för hästar är ju så, de är egentligen bara en sak i filmer. En trofast kamrat eller någonting man måste tämja. Det finns liksom ingen och kanske friheten symboliserad eller kraft symboliserad. Men det finns liksom, jag har i alla fall aldrig sett en, en skräckfilm där en, en häst är liksom som hajen typ. Skulle jag, tycka var, skulle jag tycka var jätte... Det blir så... Det bryter liksom mot en massa regler vi har i huvudet. Så dels då, det är en, en häst eller ett träd skulle jag vilja se. Så du kan, om du vill, skicka mig dina skräckfilmsynopsis. Ehm. Och så länge som en häst eller en, en, en... ett träd har antagonistrollen. Men jag tror inte jag ska berätta en, en sån historia, för jag kommer att få skit för det efteråt. Då. Jag ska berätta en saure vaga. Oj, vet du vad, nu kom det ett gammalt minne. <laughs> alltså det här är ju mer än 40 år sedan. Alltså det är 45 år sedan. Jag, jag har faktiskt googlat den här sången. Och jag kan ju inte sjunga i Somna med Henrik. För det ingår inte i konceptet. Det skulle vara ett för stort trendbrott för den som precis somnat till om jag bara sjunga Lika lite som jag börjar spela olika roller och förändra rösten och sånt, som ju annars är mitt gebit. Så... Jag googlade sången. Och, och jag har inte hittat den någonstans. Om du känner till det här får du gärna skriva till mig och berätta vad det här är för någonting. Men när jag var liten då så sjöng min, jag tror att det kommer från pappas sida av släkten, och jag var ju liten, liten, fem år, kanske. Sex år. Fyra år. Ofta upplever jag ju att minnena är äldre än vad de är. Jag har ju sagt det förut vid några olika tillfällen att jag har ju minnen från min barndom som är, jag tänker att här är jag tre, fyra år, men det, så visar det sig att jag är sex år då. Det finns någon magisk gräns där i mitt liv, sex år. Där har jag minnen ifrån. Tydliga minnen. Men jag tycker det känns så sent. Jag har alltid tänkt att jag minns saker från långt tillbaks. Det jag däremot minns då väldigt tydligt är eh, den här sången. Och som jag tror min pappa och mamma sjöng. Och de sjöng ju den på ett speciellt sätt då. Med en speciell, ett speciellt eh, språkteknik. Som jag ska gestalta snart. Men först ska jag då återge texten i sin ursprungsform, som jag förmodar. Texten går så här. Det var en gång en kuslig natt och mamma borta var och barnen snällt vid spisen satt och åt sin goda gröt, eller mat, jag kommer inte ihåg. Lillen han sprang ner till stranden för att plocka snäckor små. I den vita djupa sanden hittar han en snäcka grå. Gud vad det är en fin bild. Jag tycker det är så fint med den här stranden på natten. Och hittar en grå snäcka i, i den vita, mjuka, djupa sanden. Med det gråa, knappt synliga havet utanför. Man bara hör ljudet. Alla som någon gång har gått på en strand en mörk natt vet ju att det finns någonting nästan världsfrånvänt med den upplevelsen. Man kanske inte ens ser havet för det är så mörkt, man bara hör det. Och att det är en sån enorm kropp som ligger så nära en. Jag tycker att havet överhuvudtaget är existentiellt men det är ju någonting med havet på natten. En gång när jag var i Turkiet så så sa de, ni får inte gå ner på stranden på natten för det springer vildhundar där som de kan, eh, eh, det kan uppstå en konflikt, sa de i lite mer profana ordalag. Och, och jag gjorde inte detta då. Gjorde, gjorde jag det var ju det jag gjorde, just det, för jag var ju berusad och gick ner på stranden där. Det kom inga hundar, det var helt okej. Okay. Jag minns att det var en känsla av eh, äventyr och frihet att stå där och riskera då att bli uppäten av, av olika eh, eh, ätlingar till vargen då. Skitsamma, jag menar inte att prata om sådana makabra saker. Förlåt. Vad är det? Förlåt, Förlåt, somna. Det är så dumt att jag har den här affärsidén. Att jag ska få folk att somna så alltså, kan jag inte låta bli att prata om aggressiva hundar på stranden. Jag menar, det är ju triggande för folk. Henrik, sluta nu. <laughs> ja. Men det är som det är, vet du. Henrik, det som händer händer. Det du säger, det säger du. Det är ju så, alltså jag måste implementera detta i mitt eget liv. Jag kan inte bara sitta här och säga det till somna varje kväll. Det är som det är, det som händer händer. Det här, det här, det gäller ju mig också. Jag pratar med en psykolog just nu och eh, då pratar vi ofta om det där, det som händer händer, att det är en av mina stora akilleshälar i livet. Det är en av mina stora vita fläckar liksom. Jag är så duktig på att intellektuellt prata om vikten av att låta saker få vara det de är i vissa sammanhang. Att betrakta skeendet med en typ av acceptans. Skeenden som ligger bortom ens kontroll. Men så fort det kommer till mitt eget liv så är det som att jag på något vis kämpar med näbbar och klor mot, mot detta som jag inte kan förändra. Ja... Eh, förlåt, men för det är ju så väldigt klokt och jag vill ju säga det här, det är så klokt. Det är ju inte det att jag har hittat på detta, vill jag ju bara understryka. Ibland så får jag brev där, där det står att det är det klokaste någon har sagt, det är som det är, det som händer händer. Eh, det det håller jag ju för sig då med om, men det är ju inte jag som har, som har, som har kommit på det, utan det, det är ju en del av en, en mångtusenårig eh, idé. Eh. Det vore ju intressant om ingen annan människa tidigare av mänsklighetens 200 000 år på jorden hade hittat på det här sättet att formulera sin syn på världen. I alla fall. Det var en gång en kuslig natt och mamma borta var och barnen snällt vid spisen satt och åt sin goda gröt. Vi säger att det är gröt nu då, för det låter roligare på det här sättet jag ska framföra texten sen. Lillen han sprang ner till stranden för att plocka snäckor små. I den vita djupa sanden hittade han en snäcka grå. Det är också roligt att de sitter vid spisen och äter. Jag har alltid tänkt att, eller sån liten ifrågasatte jag inte detta. Jag såg för mig en vedspis och att den hade någon typ av träbänk runt sig, liksom. Runt halva, typ, så att man kunde sitta där och äta och samtidigt känna värmen ifrån spisen. Men det är ju problematiskt med en träbänk runt en järnspis, för järnspisar blir ju väldigt varma. Inte för att det skulle förlägga någon brandrisk kanske, men det blir ju svårt att, att vad vet jag? I alla fall så jag såg det. Så det, så är det i, i den här berättelsen. Det som gjorde det hela då, som gjorde att jag minns detta, är att min pappa då och min mamma, när de sjöng den här sången för mig, så gjorde de, eh, de sa det var det var en gorevong, en kurvuslig narvatt. Alltså de gjorde ett are, narevarevarevare. De gjorde det, de, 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 de ekvilibrerade lite grann med texten, gjorde den lite påvälrammelsk. Så texten går, som jag är lärd den, som jag har fått höra den, så går texten så här. Det det var en gorevong en kurvuslig narevat, och var det var. Och barevarnens narivält vid speedivisens sarivat och orvot sin gorvoda grörevöt Lidi villen haravan sprang neredvertil straravanden förevarat plorovokka snerevekkors morvo. Iri viden virivita jurivupa saravanden hirivitta haravan ens nerevekka grorvå. Jag undrar var det där kommer ifrån? Kan det vara något gammalt skillingtryck? Jag har ju fått höra många andra eh, skillingtryck som barn som då jag då har fått förmedlat till mig av äldre släktingar utan att de för den skulle ha sagt nu ska du få höra ett gammalt skillingtryck Henrik, utan de har bara sjungit den. Så... Jag... Eh, eh, alltså känner du till vad det här är, så som sagt skriv till mig och berätta för jag, jag har googlat och jag hittar ingenting. Det var en kuslig natt också. Alltså att de åt gröt på natten. Det kan ju ha varit kväll och att det var höst. När det blir mörkt lite snabbare. Eller att det var någonstans söderöver där det inte är snö, utan att stranden och havet är liksom blottlagt även på vintern. Men så de kan ju, barnen kan ju ha upplevt att det var natt fast det inte var det menar jag. Och lillen nu tänker jag ju genast att det finns ju flera barn då, man undrar hur många det är, jag tänker att det kanske är fyra stycken. Av någon anledning har jag tänkt att lillen är den enda pojken, att de andra är flickor då. Och att de eh, kanske... Be, be, lillen kanske känner sig lite utanför, han har en egen värld. Han är lite som den här statyn som står på Greta Garbos torg på Katarina Bangata i Stockholm som heter Lilla Elefanten Drömmer. Den är så fin en statyn tycker jag. Eh, om du går förbi där någon gång så stanna och titta på den. Det är liksom, jag tror att det är tre elefanter som står och tittar åt ett håll. En stor vuxen elefant och så elefantbarn. Och sen är det ett fjärde elefantbarn, eller tredje eller någonting, som tittar åt helt andra hållet. Och installationen heter då Lilla elefanten drömmer. Och jag har ju alltid tänkt att jag är ju då jag har alltid sett mig själv som den där drömmande lilla elefanten som står och tittar åt ett annat håll. Det finns liksom någonting lite sorgligt också över det där, för att den elefanten är liksom ensam. Och det tycker jag är ju, det är synd om den elefanten, samtidigt som jag ju aldrig skulle vilja byta och vara någon av de där elefanterna som står och tittar åt samma håll. Hela den där statyn har fått en extra dimension efter att de, det var eh, band, bovar och banditer som sprängde eh, eh, i dörren på en restaurang som ligger mitt emot lilla elefanten drömmer. Och eh, de tre eller fyra elefanterna som tittar åt samma håll, de tittar rakt på den porten. Medan den lilla drömmande elefanten står med ryggen mot sprängladdningen. Det jag, det finns så många nivåer i det där som jag tycker är så spännande när jag går förbi den nu och tittar. För att då är det liksom, dels så missade ju lilla elefanten som drömde, missade ju det där hemska. Den förskonades liksom från det. Men samtidigt skulle man ju kunna tolka det som att den drömmande lilla elefanten vänder bort sig själv från samhällsproblem. Och det är ju också problematiskt på något sätt. Då skulle man ju kunna se de, de här tre elefanterna som tittar åt samma håll som eh, de sympatiska i detta. Eh, för de tittar rakt och oförskräckt på det som faktiskt existerar och som händer. Medan den lilla drömmande elefanten önskar sig en bättre värld kanske och vänder bort sitt ansikte från det som faktiskt för, försiggår. Så jag tycker det finns så många nivåer i, i den där nu. Så att jag är ju inte glad att det hände. <laughs> det är jag inte. Men jag är glad att jag... Är, så här, jag är glad att statyn finns kvar. Det är väl det som konst ska göra, att det ska väcka massa olika känslor. Så det, den lilla elefanten drömmer, är ju lillen här i det här fallet. Och Han går ner på stranden. Och det är ju sån där vit vinkorn i mjuk sand. Um, ja det är ju någonstans i södra Sverige eller längre ner i Europa eller runt Medelhavet någonstans överhuvudtaget kanske. Det är en vit... Um, det mörka, ja, det, det kanske är... Det kan ju vara var som helst i världen där det finns sån vit sand men... men uh, vi säger att det är i Skåne då. Jag föreställer mig någonstans uh, Längs, längs, längs den skånska kusten. Um, jag glömmer alltid bort var det var. Fasen, alltså, jag var ju för två år sedan, eller ett år sedan, så var ju jag och eh, Nina och vår dotter, det, vi firade min födelsedag, då åkte vi åkt runt i Skåne, för Nina jobbade i Malmö. Så alltså, jag undrar, fasen var det förra året kanske? Då gick vi ner då åkte vi runt omkring för att fira att jag fyllde år då. Och, eh, det var så kul för jag kände mig som att jag var mycket äldre än vad jag var. För vi åkte bland annat på ett sånt där hallonsjälvplockställe med ett fik, en sån här lite gammaldags kaffestuga. Och där satt jag nästan som att jag hade en filt över knäna typ och drack kaffe medan familjen sprang och plockade hallon och kom och bjöd mig. <laughs> och då kände jag att jag var som han gamla farfar i filmen, eller böckerna, om barnen i Bullerbyn. Han är blind och sitter med en filt över knäna och alla läser tidningen högt för honom och så. Så kände jag. Men då var vi i alla fall i, och det här är alltså, det är två städer som har blivit en stad. Två kommuner som har blivit en kommun. Ja, jag glömmer bort vad det heter hela tiden. Men Där var vi i alla fall och badade i havet och där var det som vit djupsand. sån föreställer jag mig, med såna Tuffsiga grästuvor, vindpinade, högväxta som ligger utposterade i sanden. Det är ingen ordnad sand, det är ingen, Det är egentligen inte någon turiststrand utan det är en helt naturlig, ganska svårtillgänglig, kuperad, djup sandstrand. Och havet är oförsonligt stundtals och djupt snabbt. Där går han ner, lillen. Och han hör havet ryta. Och han blir lite skraj. Nu är han i och för sig född och uppvuxen vid havet, får man förmoda, lillen, då, eftersom han sprang ner till stranden för att plocka snäckor. Eller det kanske han inte är förresten. Det kanske är så att det är en eh, turistfamilj som bara är där över sommaren eller någonting. Och eh, Mam, var är mamma? Hon är på fest, hon är på galej. Pappan är ute ur bilden. Han... Pappan är i... Pappan har rest iväg till... Pappan är en av de här obegripliga människorna som har skrivit upp sig på den där listan om att åka till Mars utan returbiljett. Det finns ju det, Somna människor som har skrivit på en sån lista för en, eh, någon typ av eh, reality-tv-show. Om den är holländsk eller någonting. Eh, målet är att göra en reality-show om de första människorna på Mars. Och eh, det de här människorna gör är att de, för det finns bara pengar att finansiera, eller det finns bara pengar, det finns kanske inte pengar än, men målet är alltså att bara skicka dem dit och sen får man ta hemresan som det blir sen liksom. Och det finns alltså en otroligt stor grupp människor som har skrivit på den här listan. Alltså det finns människor som på riktigt är villiga att ge upp allting. Att aldrig mer få träffa sina nära och kära. Det, det hemska är ju att de, de, här nära och kära kommer ju se sin familj på tv då. <laughs> det är så, det är så konstigt. Det är som ett slags... En, ett Big Brother-experiment fast i jättestor skala. Alltså det här, reality-serien Big Brother som fanns. Ja, men så pappan är han, är, han är i bootcamp för att åka till Mars. Och det här... Familjen är ganska lättad faktiskt för han var en plåga att vara med. Inte på något sätt... Eh, eh, Alltså inte någon våldsutövande person på det sättet, men han var otroligt egocentrisk. Han var sådär um, flummig på ett, som han säkert upplevde som, charmigt sätt. Och han fick också höra det säkert som ung man, att uh, han var så charmig och härlig. Han, ett väldigt stort adamsäpple. Um, lång, um, mager, med ett jättestort adamsäpple. En gitarrkille som alltid hade konstiga mössor på sig och slitna t-shirts som luktade pojke, liksom. Kille. Ja, ah, det kommer jag ihåg, var så hemskt. Det var så kär i en tjej, så var jag hemma och sen. Och så hade hon eh, haft någon annan kille där och så hade han lämnat sin t-shirt och så luktade hon på den. Drog, in, drog hon in doften från den där t-shirten och så sa hon Ja, ah, det luktar kille, det är så underbart. Känn, så att, vill hon ge den till mig. Och jag och jag, jag ville ju bara springa ut i natten och skrika upp mot månen. <går> jag har alltid, alltid känt att, att det är aldrig någon som har stått och luktat på min t-shirt, så, så kände jag. Min t-shirt luktar typ problem, problem, problematisk självbild och ett oregelbundet psyke. <går> Medan den här pappan då i berättelsen, hans t-shirt luktar alltid bara så oproblematiskt bara kille i största allmänhet. Um, och det står typ “The Smith” på tröjan. Um, och um, så är de här ganska glada, för det var ju så mycket olika mikrobryggerier, surdegar och sånt han höll på med. Fast han fullföljde ju ingenting. Så den här marsresan, det är liksom det enda han egentligen har fullföljt och de bara känner, gud, bara gör det så vi slipper hålla på och ta del av alla de här, när du plötsligt skulle bli expert på olika romsorter och börja sitta upp, fostra oss till frukostbordet liksom. 90% av familjen är minderåriga här, vi får inte ens dricka rom, kan du liksom sluta berätta för oss om olika aromer och lagringsmetoder? Ja, och då... Så det var jätteskönt. Så alla är jätteglada att han är och har åkt. Och det är ju kanske lite hårt att säga, för det är ju ändå barnens pappa och sådär. Men i den här familjen är det så. Och alla är nöjda, ju kan man ju säga. Pappan kommer naturligtvis ångra sig sen, men då är det ju liksom för sent och då är han på en annan planet. Förstår du såna? Då är han på en, en helt annan planet. Det är liksom nästan inte... Alltså är en person relevant för en när den lämnar jorden? Alltså jag ställer frågan i teoretisk mening, för det var klart att hennes pappa alltid är ens pappa och min pappa åkte till Mars, så skulle jag ju ändå tänka på honom och jag undrar hur han hade det och så. Men det är ju en lustig och intressant filosofisk fråga, eftersom allt vi människor kan förhålla oss till, allt vi, allt som finns i vår, i vår mellanmänskliga värld skulle jag säga, den utspelar sig ju här. På ytan av planeten jorden. Eller strax ovanför. Några millimeter ovanför. Och kanske också i vissa fall några millimeter under. Men så fort någon lämnar det här klotet, är den personen då relevant i samma mening som en person som står här? Du kanske säger ja som första svar. Men om man hårdrar det, menar jag, Upphör man att vara en aktör i det mellanmänskliga när man lämnar jorden? Låt oss återkomma till detta i ett, i ett seminarium som jag ska ordna om detta på Kulturhuset i Stockholm den 6 maj 2025. Skriv och påminn mig om detta bara. Skicka gärna förslag på föreläsare och sånt som jag kan bjuda in. Um. Så mamman hon är ute och partar, för hon har ju bestämt sig för att hon ska gå vidare då. De har inte tagit ut någon skilsmässa rent formellt, men det är ju underförstått att det är klart att hon kommer att gå vidare. Eh, pappans Marsresa är också befolkad av... Eh, det är bara han och eh, en kille som heter Fnufgreger. Fnufgreger är alltså eh, det är bara två stycken så han ska åka till Mars med fnuf Greger. och fnuf Greger har ju... Eh, fnuf Greger har har väldigt fyrkantig livssyn så kan vi bara låta det bara eller sluta prata om det, för att det är inte intressant, men han ska åka med Fnufgreger till Mars. Det är ett öde döden, skulle de flesta människor säga, men pappan tänker att det här kommer vägas upp av det faktum att han kommer stå på en annan planet för första gången i mänsklighetens historia. Det han inte vet, det är att Fnufgreger kommer att finta honom, så Fnufgreger kommer att vara den första människan som sätter sin fot på Mars. Och när pappan sen gör det, få på sig rymdräkten. För fnuf drar bort luftslangen precis innan han, han, de går ut ur luftslussen på pappans eh, rymdräkt. Och... Eh, så han får hålla på och fippla med den då för att rädda sitt eget liv. Och då har fnuf redan gått av och slagit en liten åtta. Där ute. Och... Eh, så när han väl går av, då är han så här lite stressad och ofokuserad så han eh, snubblar och vrickar foten. Så det första han får göra det första han säger när hans ansikte, hjälmprydda ansikte, slår i den marsianska rödlätta jorden, är en grov långtirad av svordomar, könsord och andra ohyggligheter som mycket sällan eh, lämnar en människas mun i eh, vidsynta, harmoniska, endräktiga <laughs> Lillen, som heter Staffan, står på stranden. Hans bara fötter är nedsjunkna i den djupa vita sanden. Framför honom är det som en svart vägg och därifrån hörs bruset och rytet från det upprörda hösthavet Alltså det är inte höst som höst-höst, utan det är höst som... Det bara blir höst, typ där. Alltså det är som nu. Det är augusti. Så det är inte höst riktigt då. Jag, jag ska akta mig för att säga vad som är vad. Jag, pratar, jag har varit, hade ett möte med en kollega, en kollega, en... Jag har ju inga kollegor. Det är ju det hemska. Jag hade ett möte med en, med en kontakt, en, en affilierad person. I går. Nej, i förrgår. I förförgår var det, förlåt. Och eh, han sa att han hade blivit så utskälld för att han hade haft fräckheten att säga att det var höst till en annan affilierad person. Eh, han var lite skakad och närmade sig ämnet med försiktighet. Och jag, jag, jag blir så provocerad, somna. Man måste väl få beskriva sin värld som vad den är. Alltså om det är sommar fortfarande för dig så blir det ju inte höst bara för att jag säger höst. Det är som att, <går> inte vet jag, som att det vore något magiskt med att säga saker. Ja i alla fall. Man kan väl tänka sig när lillen står där på stranden och känner den här kyliga salta vinden svepa in från den här mörka väggen framför honom. Då och då skymtar månen fram mellan molnremsorna. Man kan väl förutsätta att han kanske har olösta dilemman inom sig. Hans pappa har ju precis lämnat familjen till exempel, jag kan tänka att det har säkert en inverkan på honom. Uttalade eller outtalade? Vi kan väl för enkelhetens skull säga att han bär på en oro inom sig då. Det kanske man gör som barn när en förälder försvinner. Kanske att han känner det som att en stor fjäril av oro har slagit ut sina vingar inuti hans bröst. Och att den här fjärilen är oftast alldeles stilla. Eh, vilket gör att man, det är lätt att inte märka den. Eh, men den utgör ju en tyngd som sitter där. Um, och det gör ju att alla andra förnimmelser i bröstet måste trängas med den där fjärilen där. Och det gör ju att det påverkar vardagen, vare sig man tänker på att det är en fjäril eller inte. Och ibland så börjar fjärilen flaxa med sina vingar. Det börjar lite som en ryckning, som en sån där litet kort litet klipp med vingarna som en fjäril kan göra. Och um, ibland försöker den flyga. Det är frustrerande för fjärilen för den har ju fastnat där, den sitter ju fast. Det är ju ingenting som är roligt för fjärilen heller att vara där. Fjärilen ska ju flyga, flyga fritt. Eller flyga fritt som man säger. Så det är frustrerande för både pojken och fjärilen när den väl bara försöka flaxa. Det är ju då som den verkliga oron känns i bröstet när fjärilen slår med vingarna. Starkt. Det händer inte så ofta, jag ska inte säga att det här är ett barn i djup nöd, men det finns som en oro, en grund, grundoro. Och grejen med grundoroer är ju att den är ju en rätt bra byggsten för större och mer problematiska byggnationer som man sen kan hålla på att fortsätta bygga på in absurdum under st stora delar av sitt liv. Så det som är viktigt här kanske, det är att ge den här pojken eh, verktyg nu. Att lösgöra den här fjärilen. Eller åtminstone lära sig att acceptera att den är där just nu. Så låt oss säga då att du och jag kommer gå under det där som och somnar, vi vet ju det här. För Jag har ju berättat allt det här för dig. Så den här pojken står där vid den här ovisshetens rand. Och tittar ut i mörkret. Och vi, han ser inte oss, men vi sitter där i sanden bakom honom, du och jag. Han står där och tittar ut och ögonen tåras, inte för att han är ledsen, utan för att det kommer mycket känslor när när man står så här vid ovisshetens rand. Det är så mycket som man inte vet. Och det är ännu mer som man inte vet att man inte vet. Och när man vet det, då är det som, då kommer det verkligen tårar. Det är inneliga tårar därför att de berör ju någonting, de kommer sig ju av någonting som är alldeles sant alldeles riktigt, det behöver man ju inte vara vuxen för att förstå och känna i sin kropp. Att här står man inför någonting, livet, som är mycket större än vad jag har verktyg att beskriva. Det spelar ju ingen roll i vilken riktning eller i vilken ände jag börjar. Jag kommer ändå kunna skapa svar som är lika hjälplösa eller alla svar duger liksom. Livet är en sköldpadda på en sköldpadda på en sköldpadda. Ja, det är, lika, det är en lika adekvat beskrivning av livet som att säga att livet handlar om att sitta i, med dem man är biologiskt släkt med varenda jul och gnälla på varandras dryckesvanor. <laughs> det, det är liksom, det är lite hugget som stucket. Så... Ja, det, det var det. Och vi sitter där och vi tittar på den här lillen som sprattlar vagn ner till Stradavannen. Varför vill han ha snäckor, tror du? Är han intresserad av skatter? Är han intresserad av någonting eget? Är han intresserad av att viska hemligheter i de, snäck i de här snäckorna? Är, är han intresserad av... Är, är, har han beskälat snäckan på något vis? Jag tror att det handlar om idén av att äga någonting som är hemligt. Det finns ju en väldigt stark bild i Tove Janssons Knyttet, som, där han hittar en jättestor snäcka. Där, där han sen flyttar in med skruttet. Sorry, spoiler alert, men det, boken slutar med det. De flyttar ihop med skruttet i den här stora snäckan. Det är någonting... Barnets beskälande av tingen som en snäcka verkligen klär vackert. Så kanske är det så att han letar efter någonting som han kan lägga sina frågor i. Men han blir lite överraskad då när han står där inför det där brusande, väldiga havet. Han känner väl att han har mött en överman här. Han var inte beredd riktigt kanske. Och så börjar han se fram. Och vi tittar hela tiden på honom och han tar upp en snäcka. En grå, ljust grå snäcka. Bara lite, en nyans mörkare än själva stranden. Sanden på stranden. Han sätter sig ner framför oss, vi ser bara hans lilla ryggtavla. Och över axeln på honom ser vi hur han tittar ner i snäckans hålighet. Det är en sån här... Ett sånt där snäckskal, du vet, en sån som är på den här bensinmax-symbolen. Shell. Alltså det är en sån snäcka. Och... En sån hittade jag för övrigt på våran gårdsplan, för bara några dagar sedan. Jag tror att det är någonting som någon av oss har tagit med från någon resa någon gång, men det kan också vara så att den har legat där sedan innan vi köpte huset. Um, ja, det var intressant att hitta en sån snäcka mitt i som sjöstenen på tomten liksom. I alla fall så han huttrar till lite för det är lite kyligt och han har ju bara shorts och kortärmat på sig. Alltså han har sina pyjamasbyxor och en t-shirt. Och eh, vi förstår ju att tjejerna där hemma vet ju inte att han är här. Men det här kommer inte att bli en sån historia där de springer ut och är oroliga och så, för de märker inte, de är upptagna med sina grejer. Eh, det är mycket konflikter och sådär, när det är många syskon ju. Och hierarkier och... Man hugger varandra i ryggen på olika sätt. Så... Ingen kommer att undra vad han är och han är inte i fara eller så. Det kommer att bli någonting stort av honom en dag. Han är en person med en djup längtan och också en, en stor inneboende kraft. Han sitter ju här undermedvetet för att bearbeta sin osäkerhet inför framtiden där en pappa inte är närvarande. Så han tittar på den här snäckan och då går vi fram, fast han ser ju inte oss, för vi är liksom osynliga för honom, och så sätter vi oss där bredvid honom och tittar ner i snäckan vi också. Och vi ser hur hans små fingrar liksom följer linjerna i snäckskalet och sopar bort sand. Det är knappt skönjbart i månens sken, men man kan se linjerna i snäckskalet och det här är liksom naturen som har skapat det här regelbundna mönstret. Det här som vi sedan härmar i arkitektur efter arkitektur. Det är naturen själv, kosmos. Det är fysikens lagar som har skapat det här som ser ut som en tapet på en pizzeria. Han var B, tänker vi. Varför kunde inte, varför kunde inte naturen hitta på en en ornamentik som slår en med häpnad. Varför måste det se ut som, som på någon sån här lokal, lokal pizzeria? Och han sätter snäckan mot sin kind och stryker den efter kinden. Han sätter sin näsa i håligheten på snäckan och låter den hänga på hans näsa. Han andas in snäckluften och någonstans på någon plats på snäckan så ser en liten mikroskopisk varelse denna väldiga näsa och mun sänka sig och utgöra hela himlen. För så är det, allting är olika beroende från var man betraktar det. Vi ser en liten pojke, den mikroskopiska varelsen ser himlavalvet förändras ändra karaktär. Och det är ju så, viskar vi till pojken utan att han hör. Allting ändrar alltid karaktär. Allting flyter. Och det är intressant hur varje enskild upplevelse automatiskt byggs på av oss själva. Att lägga en snäcka mot en kind är ju en känsloförnimmelse. Bara. Alltså en fysiologisk känselförnimmelse. Kanske också en doftförnimmelse eller en... en, en ett ljud. Och naturligtvis en visuell upplevelse. Men utöver det så är det ju bara idéer. Man kanske minns förra gången man gjorde det där med snäckan, till exempel. Eller man kanske minns någon man var med då. Eller man kanske tänker på, det här är nog sista gången jag gör så här den här sommaren och då börjar man tänka på skolan kanske. Allt det där är ju bara idéer. Det är ju inte verkligt. Alltså i den direkta meningen som den faktiska upplevelsen av en snäcka mot sin kind är. Är det det som är eh, mindfulness? <laughs> ja, det är det väl då. Det här som är. Det är det här. Jag vet inte, för mig är det där en trygg känsla att allting egentligen som jag upplever är mitt liv, framförallt allt det som jag upplever gör mitt liv besvärligt, är ju bara idéer. Bilder ju, liksom. Jag, jag är ju inte jagad av en sabeltandad tiger. Det är ju på riktigt en... ett problem som är konkret. och som kan sluta ofördelaktigt då för min del. Att bli jagad av en sabeltandad tiger är väl, kan man väl säga, ett universellt problem för vem det bara månder då. Om personen, karaktären, djuret, arten i fråga som blir jagad då är mindre och mer sårbar än den sabeltandade tiger. Men utöver det, utöver den arten av problem, jag menar även om det baserar sig på verkligheten, säg... Vi tar något enkelt då som... Jag är rädd för att gå till skolan för att... Jag är... De är rädda att de ska vara dumma mot mig i skolan. Det är en verklig... Ett verkligt scenario. Och någonting som kanske händer också. Så trots att det är verkligt så är det ju fortfarande just nu bara en bild. Därför att just nu sitter jag i en fåtölj i äventyrsvargen. Med min rumpa på stolsdynan och mina armbågar på armstöden och mitt långfinger och pekfinger vid min högra tinning. Och min vänsterhand, knuten stöd mot mitt vänstra lår som hela det vänstra benet ligger i kors över det högra benet. Min högra fot är i golvet. Den vänstra foten svävar över golvet eftersom det vänstra benet ligger upphöjt över det högra låret kan man säga då. Min mun rör sig. Min näsa och min mun i kombination drar in luft och stöter ut luft. Mina stämband rör sig för att skapa olika typer av ljud i kombination med mina läppar och min tunga som fonetiskt formar det som du just nu hör. Jag tycker att det, jag vet inte om det blir flummigt men jag upplever att det, nej, jag tycker nog att det blir tvärtom faktiskt. Jag upplever att livet ibland blir enklare när jag reducerar det inom citattecken till en serie av olika faktiska konkreta företeelser. Och under tiden som vi har haft det här kvasiintellektuella... Eh, som jag har hållit den här kvasintellektuella tiraden, så har lillen kommit att hamna i ett nästan transliknande tillstånd där han hör vågorna som med sin vildhet ändå upprätthåller en typ av förutsägbar rytm. Den här rytmen det är slående hur påverkbara vi är av rytmer, vi människor. Hur det går igen i allt i vårt liv. Allt från våra egna hjärtans slag till cykler i samhällsklimatet. Och årstidernas gång. Hur allting har en regelbundenhet trots att det uppfattas av oss utifrån vissa givna perspektiv som oregelbundet och kaotiskt. Jag läste någonstans att en varelse har x antal hjärtslag under sin levnad. Och det är samma för nästan alla däggdjur. Vare sig det är en liten mus eller en elefant eller en grönlandsval. Och att det är ingen som vet varför det är så. Varför finns den här rytmen, liksom? Varför finns den här skalan? Att vi, om man reducerar oss till någon typ av grundpunkt så är vi bara rytm. Hela allt, alltet är en rytm. En puls. För det finns ju någonting i det här att vi så, blir så tagna av en rytm, av en serie återkommande punktationer, eller vad man säger. Ja, det här blev inte så mycket berättelse. det blev väl mer någon slags filosofisk utläggning. Men i den här frågande stunden där med sin fjäril i bröstet så reser sig lillen upp och han håller sin snäcka och han viskar i ner i snäckan och vi, vi böjer oss fram för att höra men vinden blåser ner men han släppar rör sig på ett sätt som vi tror att vi kanske kan tolka som, jag vet inte, men jag tror, viskar han ner i snäckan. Och sen pussar han snäckans båda sidor och kastar ut den i vattnet. Precis som jag och mitt barn brukar göra när vi går ut i skogen, och hittar en sten på stigen. Och så tar vi upp den och viskar någonting till den. Kanske att vi pussar på den också. Och så kastar vi ut den i skogen och så vet vi att nu kommer ingen mer att lägga märke till den här stenen. I alla fall inte i samma kontext som vi. Men vi har erövrat den. Vi har märkt den med våra ord och våra läppar. Den är vår och vi är dens. Och så att befäster lillen sin hemlighet med havet. Och i havet bor en kraft. Och han känner i läget som är nu hur den här kraften strömmar in i honom, en tillförsikt, en nyfikenhet och en vild lust att ropa och sjunga och springa. Och i samma ögonblick så släpper fjärilen och lyfter i de väldiga, plötsliga kastbyarna, eller vad heter det, kastvindarna, byarna från havet. Fjärilen, orosfjärilen, får luften i sina vingar. Och Flyger ut över havet, bort mot solnedgången. Och pojken, lillen, går hem till sina systrar och mamman kommer hem sent om sidor Och eh, kramar sina barn. Och Så somnar de allihopa. Huller om buller. På madrasser, på golvet, på övervåningen. Och det är just nu. Och det är, det som är, det är det här. och imorgon är det annat.